for thinking of the box from where I stay. Am I wrong for saying that I choose another way? Kristdemokraterna har varit aktiv i kommunpolitiken i Örnsköldsvik i över 40 år. Det har handlat om barn och unga, det har handlat om äldre människor och om kommunens utveckling. Valet 2014 har man nu kandidater som kommer att fortsätta det här arbetet. Ett riktigt vinnarlag. Vi kännetecknas av ett stort engagemang, både för staden men kanske främst för alla människor som bor här. Vi tror på människorna och vi tror på Örnsköldsvik. Vi står för en kristen värdegrund och människosyn. Varje människa är unik och värdefull. Vi är ett parti för alla, både unga och äldre. Vi vill verka för fler trygghetsboende i Örnsköldsvik. Vi vet att det första trygghetsboende som är byggt uppe i Arnorsjö i Bredbyn har kommit till genom ideella krafter, men också genom att Kristdemokraterna och Maria Larsson har verkat för att pengar kunde användas. Det är vårt mål, att fler människor ska bo tryggt i Örnsköldsvik. Vad tycker vi är viktigt då regeringen sätter sig och förhandlar, och det är budgetfrågor, och då var det de här tre sakerna som vi drev hårdast. Det var den här sänkta skatten för pensionärer, det var att vi skulle få mindre barngrupper i förskolan och att vi skulle kunna ge stöd till utsatta barn som lever i ekonomisk utsatthet. Vi står för alla människors lika och okränkbara värde. Därför vill vi verka för mångfald och en värdig integration. For thinking of the box from where I stay. Am I wrong for saying that I choose another way? I am trying to do what everybody else doing. Just 'cause everybody doing what they all do. Vi vill lyfta värdet av familjen i samhället och hur viktigt det är för att vi ska må bra. Sen nybliven småbarnsförälder är barn och ungas uppväxtvillkor väldigt viktigt för mig. Vi är familjens röst. Örnsköldsvik är inte bara ett centrum, utan vi vill ha en levande landsbygd. Och där är det otroligt viktigt med service på alla områden. Vi vill ha en trygg stad. Därför är det viktigt att vi har ett sjukhus där det finns kompetent personal och där du kan erbjudas den bästa vården. Vi har en vision för hela vår kommun. Vi är engagerade och kompetenta. Och vår politik kännetecknas av valfrihet och framtidstro. But my father said, don't you worry, don't you worry, child. Jag heter Göran Sydhage och jag är Öviksbo, men jag bor i Stockholm. Jag ser skillnad, förstå och uppskatta den här kommunen och vad som finns här. Yeah.